Så Marcus, vad fasen håller du på med? Ja du, jag ska frakta människor. Jaha, vart då? Och varifrån till I vilken? Understone. Understone? Från Understone till Noretia. Vi behöver mer människor i vår stad. Så vi tänkte att vi tar människor från Jakobs stad och fraktar dem till Noretia. Okej, så att Det låter inte snällt. Fast vi köper dem faktiskt. Så att, Det lät ännu värre, men helt enkelt, invånare som bor i Jakobstad, ni ska liksom ja, göra så att de får tvångsbo i huvudstaden helt enkelt, för att de ska bli storstadsmänniskor liksom. Jag har ju sett att de måste jobba för sin stay liksom. Men däremot, de är ju inlåsta liksom i Understone också, så de är inte direkt frigående här Nej, heller. det är inga frigående höns vi talar om direkt. Nej. Det är inte det. Okej, Nej. men så här då. Om man ska till Andersson, följer man solen då eller? För det är det enda jag kan se nämligen. Landskapet laddar Ja. fasen inte fram alltså. Solen håller på att gå ner, men åk på den riktningen där solen håller på att gå ner. Nu är den uppe Okej, igen. Nu Marcus. ska du inte åka efter solen längre. Okej, Nej, nu har rakt jag... motsatt. Det är nog... Motsatt nu. Ja, nu är vi i mitt plan här. Då ska vi se, då är jag i närheten. Då är det långt kvar. Nej, här är mitt plan. Den ser jätteliten ut nu när den inte har laddats fram. Den ser ut som en liten ring bara liksom. Som någon har beställt. Vänta, du håller en undying totem. Ja. Jag har typ väldigt många sådana. Har du en farm för det nu va? Eller? Ja, det är ju Emerald Farm. Jag ska bara byta headset-batteri bara snabbt. Det här är Ja. alltså ett Adam håller en grej som gör att om man dör, vad händer då? Då dör man inte. Exakt. Oh, I'm back! Hej! Hej Marcus, Välkommen tjena. tillbaka. Välkommen tillbaka till framtiden. Ja, till framtiden, för det Åh var ju jäklar. dåtiden. Hej, Hej där. tjena. Hej, jag flög lite för långt. Okej, så det finns jättemånga fina personer i den här staden, i den här dödskallestaden. Så vi går in i dödskallen. Fan, de ser ut som dödskallar allihopa ju. Det är bara... Ja. Hej. Här uppe har han lite personer, by the way. De står de här stånden här. Okej. Ja. By the way, vet Jakob om att du ska sno hans befolkning? Ja, han vet om det. Han är ju den som säljer dem. Så Ah, vad bra. han har slängt ner dem här i ett rum där man kan ta dem ifrån. Och för varje du tar så får du betala 60 diamanter. Okej, jag förstår, jag förstår. Det Det är är ju ganska... rätt bra diamanter att frakta villagers in till närheten bara. Ja, jo exakt, det är skitbra. Så här inne är de, inne i den här lilla cellen här. Och Ja. de kan inte ducka för deras ben är helt stela. De har inga, liksom, De har de har knän. inga knän. Nej, Nej, exakt, de ja har inga det. knän. Ja, just det. Så de kommer inte under det här stället här. Så det vi ska göra är att vi ska lägga dem i minecart. Bara ta en snubbe. För att alla de här snubbarna har potential till vilket jobb som helst i hela världen. Okej, Så men att ja. du kan välja jobbet senare. Om vi tänker att den här generaldirektören då. Ja, här Ja, kommer han. okej, men det där är en vanlig städare bara. Jo, men han ska vi ha. Okej, ni ska ha Så städaren. han ska bli presidenten här, alldeles Okej, strax. är det okej om jag tar generaldirektören då? Arken, ja. Okej. 60 diamanter styck. Okej, så han kan stanna här så länge. Behöver ni minecarts eller? Jag tror du skulle säga, behöver vi en villager? Jag har en minecart. Har du en workbench? Nej. Jag Jag skulle... har inte extra, men jag har... Åh, här, okej. Jag kan crafta extra. Så. Jag skulle behöva en villager som sköter mina Här lotterier. är den. Då tar jag igen en extra för den här har specialnamn, så jag vill inte använda den egentligen. Ja, okej. Ja, då kan jag ta en Okej, och ge jag dig har en minecart här nu så. också. Tack så mycket. Ja, så vi ska bara åka efter villagern. För att härifrån, hela vägen härifrån så är det här kopplat med lokala trafiknätet i Noretia. Och kärnkraftverket är också det. Så vi ska förhoppningsvis få en felfri resa härifrån hela vägen till kärnkraftverket. Okej, okay, man kan inte Det är ju frakta mer inget. än en på samma gång. Nej, jag vågar inte göra Ah, det. en risk Men för dödsfall eller så. ja, exakt. Alltså, det är lättare att ta hand om en person än att ta hand om fyra åt gången. Fast vi är ju fyra stycken. Så hur ska vi ta hand om oss? Ja, det är sant. Exakt, det går inte. Ni är ju liksom, har inte, ni har lika stora hjärnor som villagers har. Vad är det värsta som kan hända på vägen nu? Snäll du är, Vad är Marcus. det värsta, Marcus, som kan hända på vägen nu? Det värsta som kan hända just nu tror jag faktiskt är att vi åker in i han andre och pressar han till döds. Så att vi måste hoppa av innan vi kommer till rail eller till innan vi kommer till radarstationen som han kommer landa. Ja, just det. Ja. Okej. Så att det inte ska ske Men några... förutom det Du får, så... eftersom du är liksom våran scout här som är längst fram så får du säga till när vi ska Ja, sticka det. härifrån.
Det är lugnt. Jag säger till innan border slammen sker. Okej, okay, det är bra. Alltså, jag är ju hero of the village. Så jag borde ju liksom vara älskad av den här villagen medan vi fraktar. Han kollar ju bak här tiden. Han kanske inte kollar mot mig, han kollar mot dig. Han ser igenom Marcus bara, rakt på Adam istället. Nej, alltså han kollar på mig. Är du långt bak eller? Ja, jag är längst bak, men det är mig han kollar på, vet du. Ja, han är långsynt, vet du. Han ser bara en längst ifrån. Ja, han är både långsynt och långsynt, tyckte jag. Sen är han lång också, i sig. Att han har så jävla bra balans också. Han står upp i Minecraft. Vi sitter ju ändå ner. Han står upp i den och glider iväg. Ja. Så jävla bra balans. Det är som en så här, tågchaufför som står upp och styr. Liksom. Flygvärdinna i turbulens. Ja, just det. De kan ju stå oavsett att planet är upp och ner. De står ändå i tak. Alltså, det blir... Ja, exakt. Exakt. Ja, de är duktiga på... De har bra balanssinne. Liksom. Ja, ja, exakt. Verkligen. Hade de börjat åka skateboard så hade det liksom varit illa. Nu gick min vagn ner i typ 40 km i timmen här. Gör du det? Ja, alltså den börjar gå långsammare. Jag tror det var när Jinx... Ja, exakt. Då blev det lagga till lite. Alltså, ser du hur många vi är inne på servern eller? Ja, och det Minecraft så åker ju i rätt hastighet så länge inte någon loggar in. Liksom. Alltså, alla det är ju rätt hastighet just nu. Alla det är väldigt mycket folk för att liksom det är en torsdag kväll klockan 21.09 klockan. Inget speciellt. Anledningen till att jag säger att klockan är 21.09 är för att den här videon kommer komma upp samma kväll. Så jag vill att tittarna ska bli så imponerade att videon kommer upp bara så här en halvtimme efter att den spelades in ungefär. Ja, man kan lyckas med något sånt. Så är det bra. Okej, så det kommer komma en backe och sen efter den, eller det kommer komma en sväng först och sen en backe och efter backen ska vi hoppa av. Okej. Nu förlorar jag Hero of the Village. Ja, nej. Nu är inte han kär i den. Nej. Så man vänder på sig nu så... Då vet vi varför. Så är det inte jag. Ja, nu är den borta. Får gå och farma lite mer emeralder. Okej, nu kommer svängen först här. Okej, så att nu är det kritiska läget då. Svängen och backen. Ja. Oh, svängen och backen. Oh, jäklar. Nu kommer flyga fram i all världens hast här. Det här är inte bra. Okej. Okej, jag hoppar av när det kommer upp där sen. Och han ska åka till vänster här. Så jag klickar iväg honom. Och nu hänger vi med honom i till fots. Genom springa, så att, för det är mycket lättare att ta hand om honom när han är ensam. Liksom. Vi springer ju snabbare än vad han åker i den där bilen. Eller? Ja, inte riktigt tror jag inte. Men det beror på om vi får speed från beacon eller inte. Tror jag. Om du flyger, om du sprintflyger fram. Ja, just det. Då är det snabbare. Okay, om man tajmar det liksom. Jäkla otekniskt kan jag. Han kan inte styra själv vilket håll han ska någonstans. Nej, exakt. Vi har till och med gjort det så jävla lätt också. Du behöver bara klicka på en knapp och det är inte ens det klarar han av. Nej, han klarar inte av någonting. Han åker baklänges dessutom. Ja. Men ändå på något sätt kan han trolla fram material han kan sälja i all oändlighet. Men jag har aldrig fattat. Ja. Har han bara ihop händerna så här lite snyggt eller har han faktiskt tvångströja på sig? Alltså... Han har bara ihop händerna snyggt. Okay. Ja, jag tror också det. Men, han kan ju liksom hålla fram grejer så han måste ju liksom ta från ena ärmen och bara trycka fram det mellan tygerna liksom. Ja, exakt. Alltså tröjan passar lite bättre i detta liksom scenariot egentligen. Så. Jag vet inte vad du gör med den här. Vi ska ju bara dra in han i en kärnreaktor och liksom pumpa ut all kraft han har. Är det det ni ska göra med honom? Ja, han ska in i kärnreaktorrum det. Okej, så att... Han... Är det en köpe-villager eller en sälja-till-villager? Det är en sälja-till-villager. Ja. Du vet, det så här har han förstört den här kopplingen. Dingo har förstört den. Rondellen trasig alltså. Bara för att han skulle frakta villager, så istället för att göra en väg över så förstör han den här kopplingen. Nu funkar den. Jag knuffar villagern här. Ja, bra. Nu är han på väg ut ur stan igen. Så den här vägen här, den har aldrig använts tidigare. Den var bara avkapad tidigare. Så att vi har tagit och suttit fast den till en underbyggd. Ja, alltså, jag gick runt och kollade här tidigare idag. Eller så var det igår. Jag bara undrar, varför går det en väg över vägen? Ja, det kan man undra. Men den vägen över den andra vägen är för att den här vägen ska kunna gå över den andra vägen. Ja. Och sen ner under vägen. Det här var en jäkla gegga alltså. Det kan gärna ha gått ner under. Från början. Ja. Hmm.
Han undrar ju vad han ska nu, det är därför han gör det soundet. Och nej, det blev raid. Drog du igång en raid här? Nej, jag drog inte igång en raid. Vem du är den enda som dödar folk, eller? Jag har inte, jag hade inte bad omen. Inte som... eller? Hade Danne bad omen? Nej, jag har inte bad omen. Jag har haste 2. Kolla, han åkte ja, rakt. Alltså, du har blivit av med det nu, men du kunde ha haft bad omen. Ja, det hade jag nog. Ja. Va? Vänta, han flög iväg. Nej, var tog han vägen? Är han bakom den här väggen nu, kanske? För att det enda stället är som han kan vara på är bakom här. Det enda, om ni ska göra liksom en utredning nej. Nu här. Varför försvann han? Vadå, är han borta? Han försvann helt. Och det är raid på gång också. Ja, inte alls bra. Är han här nere? Vad fan, har jag startat kärnvapenkrig i reaktorn här nu? Det har skett ett kärnvapenkrig, du, Danne. Okej, jag tar fram svärdet, Killer Queen. Vad fan är han? Men alltså, ingen aning vad han tog vägen. Bad omen, jag vet inte. Jag har en sån här flagga i inventoriet. Det kanske ja, leder till någonting. För fan, då, när du drog igång ett tredje världskrig här i... Vad fan innebär den så att det blir en raid? Vad innebär det? Det kommer pillagers och attackerar den här villagen. Ja, de kommer kan... ju vågar och kommer döda allting i sin väg. Jaha, men då dör jag dem först. Jag har Killer Queen. Jag ska... Här kommer de ju! Här är de. Vad fan, är det en gubbe bara? Nej, okej, det kommer fler. Nej, det är flera. Men det är bara första waven också. Vad fan försvann han dock? Ja, det är ett wavespel. Ja, det är ett wavespel, ja. Okej, Marcus, medan du letar reda på din försvunna kompis så mördar vi alla villager, eller pillagers. Ja, gör det. Jag letar efter den här försvunna kompisen. Jag är ju van vid att ta hand om de här, men jag har ju det kontrollerat. Man kan inte gå från min farm. Man ska ju bli av med Bad Omen för att kunna gå från farmen. Okej, jag visste inte att Bad Omen var en grej som betyder någonting. Nej, okej. Jag dödar ju dem där, när de, för de kommer ju ibland de där och skjuter jättehårt och grejer liksom. Ja, då vill man ju ta ner dem så att de alltså, inte stör stan och sådär. Ja. Men där har vi en kyckling som absolut inte stör. Vad fan tog jag med här? Jag har haft sönder hela cellen nu. Han finns ingenstans. Han bara försvann. Vänta, jag måste testa logga ut. Ja, jag tänkte fråga det och så att det inte är någon sån skit. Det var en sån skit! Det var, nej, han är här! Han har varit där hela tiden. Okej. Okay. Ja, såklart. Okej, okay, så att, vänta. Vart är Raiden då? Exakt, vart är Raiden? Marcus, är han i safety där nere? Är han i en sån här safety box? Han är en safety box. Jättebra. Okej, okay, Adam. Ser du någonting? Nej, jag ser inte någonting. De kan ju... Alltså här går man fram och tillbaka. Alltså, fan, bort med dig. Ska gå upp där. Perfekt. Och så sätter vi sån här. Så nu är han inbunden igen. Okej, jag kommer ner och kikar. Jag måste kanske också relogga dock. Perhaps ifall jag har drabbats av samma... Är han där inne? Han är där inne. Wow. Oh, jävlar, vad fan. Jag blir bara tillbaka teleporterad. Ja, men... Okej, okay, nu ser jag han. Men cellen är helt förstörd för att jag grävde upp skiten, så vi får ta bara sitta ihop där. Jag ser det. Oj, där uppe ska det inte vara sånt. Vänta, fasen. Ja, man kan att den här raiden här är ju inte så bra. Nej, det är inte jättebra. Danne, du får ta hand om det. Okej, okay, jag ska mörda någon. Jag mördar en pillager så fort jag ser den. Ja. Jag hjälper till med detta. Men jag har inte sett ett svärd i dem. Alltså jag har inte sett Sarumans liksom armé. Tjena Marcus. Hej, här är jag. Hej Danne. Det är jag som har dratt hit hela kriget. Om du undrar vem som är ansvarig för det, så är det jag. Ja, okej, vänta. Låt mig bara ta ett jättefint screenshot här så jag kommer ihåg vem du var. Kan inte hålla den där handen också så att du ser så här verkligen. Ja, just det. Ja, du måste hålla den där. Ja. Så jättefint. Okej, le för kameran. Okej. Ja, det där ser jättebra ut. Ja, tack för det. Och ta en kyckling. Härligt. Ta en kyckling. Och kom ihåg, ett äpple om dagen. Någonting. Hålla raiden borta från dagen. Ja, exakt. Från hagen. Kan man säga. Det är oftast i hagen där raiders kommer. Snitsigt. Riktigt snitsigt. Okej. Okay. En gubbe har vi nu. Jag tror vi ska göra han till sån här snubbe direkt. Så vi måste... Hur gör man så här smithing table? Det är typ en järn och lite träd. Oj, vad ska jag hit?
Alltså det går inte att hitta vart den här raiden har spanat alltså. Nej, det måste ligga och trycka i något hörn någonstans. Och inte liksom komma loss riktigt ordentligt. Hörde ni inget? Ja, jag drog ner volymen som bara den när vi åkte raid förut. Jag har ju tagit bort det. Du har tagit bort det? Du har tagit bort så att du inte vet vart det från raid ska. Ja, men det är jättestörande. Alltså jag hade ju... Att ha det och en raid farm, det fungerar liksom inte. Och är ljud konstant i början. Är det där en raid? Nej, det är, jag måste kolla upp i mun. Nej, det är bara blåsfisk det här. Jag tror det. Är det en raid? Ja, det beror på vilken... Om man kollar på Hitta Nemo så kan det ju vara det. Ja, verkligen. Ja, hej Adam. Har du också kollat den västra delen av verket? Jag har kollat inne i. Okay, men den kan jag spana uppe på. Ja, vi flyger upp på taket. Man får inte vara på taket egentligen. Ja, här är den. Är de på taket? Ja, de är på taket. Okej, okay, då tar vi dem. Är de på det här byggnaden så stor att de spanar på taket, för de hade inget land att spana på? Vänta, vart på taket? Är taket så stort att jag inte ens kan se vart de är för att taket är så jäkla stort? Ja, där de, jag ser dem. De är okay. På framsidan av taket. Här är några stycken. Ja, jag tycker att de är över taket. Fast nu kommer man ju få Bad Omen, eller? Nej, du kan inte få Bad Omen när en raid är igång eller när du har victory. Okej. Okay. Från en raid. Så nu laddar du upp en ny wave. Det är jag måste gå ut och kolla på detta. Alltså det är typ fyra dörrar innan man kommer in till villagen ändå, så jag tror de är ganska safe. Men... Alltså de kan inte spana in i rummet. Ja, de kan ju inte ta sig in eftersom man måste ducka där. Men de kan ju ta sig ner till railroad. Ja, liksom. Ja, just det. Ja. Det, är så. Det är den svagaste vägen just för tillfället. Men det cirkulära rummet kan de komma in i också genom att bara falla ner i de här hålen. Okej, det är lugnt. Jag ska rädda kärnkraftverket, Marcus. Ja, här är den. Oh, jäklar. Räknas det som räddning ifall du också var den som drog hit hela kriget? Man kan väl säga att jag städade upp efter mig. Här är en sån här. Vänta, det är någon som är nere och vandrar i marken här. Jag ser att det är någon som... Jag ser en flagga sticka upp i gräset här. Jag lyckades döda den utan att ta någon skada. Det var ju underbart. Oh, mamma! Holy mamma! Går det bra? Ja då, det var bara det att det var lite... Alltså, pillagers... ja, tack. Ja, men, fasen, kan man komma upp här med... jag hamnade under ytan. Det gillar du. Jag gillar att du klarar. Okej, jag kommer inte upp ur marken, men jag lyckas... Här kan du. Kom upp här då. Ja, vänta, jag ska bara crawla fram här. Här, mot mig. Nej, du ska krypa hit. Ja, fan, nu är det sabbat. Vänta. Ja, det är sabbat. Jag tar ett sabbatsår nu. Ta ett sabbatsår. Ja, jag orkar inte. Vänta, det har börjat ny raid. Vart är den? Tjena, hej. Den här sjön är så otroligt nära på att rinna in i hela systemet. Ja. Nu kommer Marcus bli vansinnig om han kollar på den här videon. Så titta inte på den här videon, Marcus. Okej, jag tänker aldrig kolla på den. Nej. När kommer den ut? Idag! Fan, ja. Jag ska kolla på den. Eller jag menar... saker som jag inte ska göra är att kolla på den. Exakt, jag brukar alltid göra en not to do list liksom på dagarna. Men här är ju Akali och Lind. De har kommit hit för raiden såklart. Okej. Jag undrar varför det är raid här dock. Ja, det är klart de undrar. Vart kommer de nu då? De är inte på taket. Kan de vara i källan då? Kan de vara inne hos... Har ni döpt honom till någonting? De kan inte spana precis bredvid. Det går inte. Okej, men de kan spana typ nästan det. De kan spana 5 block ifrån. Det är nära. Från en center... Nej, jag tror det är 5 block ifrån. Kommer de börja skrika då? Jävla så bröla och grejer. Medan ni håller på med det så tar jag och fraktar den till villager. Är det okej eller? Det är helt okej. Ja, det går. För då riskerar inte någon av oss att ta med oss Bad Omen in i... In i Jakobstad och göra alla villager där. Åh, det hade ju varit det värsta. Det hade fan varit farligt alltså. Okej, vad mycket man hade behövt betala i skadestånd alltså. Ja, tänk om du råkar döda alla hans villagers. Då måste du betala 60 för varje. Ja. Är det 60 diamant för en? Ja, 60 diamant för en. Och jäklar, vem kom på det priset? Jakob?
Nej, det tar så jävla lång tid att skaffa sådana nu bara för att man kan inte breeda villagers längre. Ah, ja. Det... Oj, de är under. De är under. Ja. De hittar ner. De är under fast över. De hittar liksom en, ja exakt, så att här har vi en. Under fast över, är de ja, inne alltså... i kärnreaktorn? Nej, men om du tänker dig is. De är över kärnreaktorn men under inredningen. Exakt, om du tänker dig dubbel is, Marcus, då är de mitt emellan de två islagrarna där ja. Det finns vatten liksom. Där det är liksom... Det är som en backup redstone. Liksom. Det är någon som kastar glasflaska på mig. Ja, det är en häxa. Jaha, så en häxa skulle komma och hälsa på också. Ja, häxor ingår i raids. Jaha, okej. Okay. En häxa skulle hälsa på också bara helt randomly. Jo, men det är som... Dan, du vet, jag har den här kompisen som valde att bli en häxa. Ja. Hon vill bara hälsa på lite då. Okej, okay. Jag har en kompis som valde att bli... Ja, kan komma in. Häxan... Alltså det är så komplicerat att köra en raid här. Ja, det är inte världens bästa miljö att slåss i. Det är som att slåss i sladd, alltså ett rum fyllt av sladdar och små elektriska ja. Bitar liksom. Så här, alltså, om man sänder någonting så bara exploderar kärnreaktorn. Exakt. Också. Precis. Alltså det hade varit ganska kul ändå att bygga upp en stor arena och så gör man en stad eller en village precis under mitten av arenan och så kan man komma ja. Dit med Bad Omen och fighta sig i en battle arena liksom. Ja, det, ja exakt. Det är väl... Oh, det var ganska kul. Yep. Ja, den här videon har blivit lång. Ni får ju komma och kolla in min Emerald Farm också. För den... Det gör vi i nästa video. Ja. Ja, jag måste avsluta här innan den här videon springer iväg. Jag behöver gå och sova. För jag har jobb imorgon. Yeah. Okej. Okay. Alltså, nu så. Nu måste jag Adam, faktiskt Adam avbryta varenda gång. Jag måste sno ordet nu här. För jag måste avsluta den här videon. Så tack för att ni har kollat och så ses vi i nästa video. Ha det så bra. Hej då. Hej då. För mig hade inte Danne börjat prata. Du har avbrutit 3 gånger i raken med sista när han skulle stänga av. Okej, hej då.